startpinnen rullar lopp 10 K150. Och de nio ekipagen kommer ur svängen och har cirka 100 meter kvar till start. Där släpper bilen iväg fältet. Galopp för Jabs Furious. Galopp även för Ole SC, så även för Flash VF. Vi har till ledningen Avenue Broddar på utsidan ner i rygg, Bold Silver. Vi har där som tredje med Prince Rigby. Vi har där också hängandes i tredje spår Timothy Ödsen bakom där. Mares Olga avslutar det lilla fältet där, det gör GK Micka. Nej, men nu har de ut på långsidan. Vi har Avenue Brodda främst upp på utsidan. Timothy Judsen är andra utvändigt. Prince Rigby. Vi har där Bold Silver i rygg på ledaren. Diskvalificerad nummer 5, Olle SC, Anna-Lena Forsberg. Första 500 är 18,7. Vi har längre ner på innerspår. GK Micka har på sin utsida. Marie Solga ansluter där. Har Jabs Furious och Flash VF gjort. Vi har dem nu med 1400 meter hem, Avenue Brodda. Vi har på utsidan Timothy Ödsen. Andra utvändigt Prince Rigby. I rygg på ledaren Bold Silver. Där bakom som femte finns på innerspår GK Micka på utsidan Maris Olga. Där finns också i ett andra spår Flash VF, 1000 meter, 19,0 skriver vi på tavlan när Avenue Brodda nu ska ut på slutrundan. Timothy Ödsen fortfarande utvändigt ledaren, Bold Silver i rygg på densamma. Vi har Prince Rigby, Mares Olga, där finns Flash VF. Vi har på innerspår som tredje GK Micka. Avslutar gör Jabs Furious när vi nu ska strax ut på den sista borta långsidan 800 meter hem. Nylander främst med Avenue Brodda. Vi har där bakom Bold Silver utvändigt tuffare Timothy Ödsen. I det andra paret utvändigt där sitter Prince Rigby fastlås invändigt med 1500 meters passering 19,0. Där har vi GK Micka när vi nu har dem strax med 500 meter till linjen. Provar de i tredje spår när vi nu går in i slutsvängen. Alla sitter kvar. Vi har Avenue Brodda som galopperar där framme. Timothy Ödsen tar över kommandot. Vi har där då utvändigt Prince Rigby. Rigby som provar ett avancemang, utvändigt ledande Timothy Ödsen. Vi har dem nu med in mot upploppet, leder gör dem vid Timothy Ödsen upp på utsidan. Prince Rigby, Prince Rigby kopplar ett grepp här strax med hundringen till mål. Timothy Ödsen försöker där bakom, vi har Bold Silver invändigt GK Micka. Men Lukas Wikström avslutar travdiski i afton, vinner med 9 Prince Rigby för 7,6. Ja, då är gänget kring kvällens, aftonens sista vinnare, nio Prince Rigby, Hans Morin. Släkten Morin har ju haft Rigby-hästar förut, Lukas och Wiksten har ju också besökt oss i vinnarcirkeln som, ja, berätta lite om loppet. Ja, vi fick ju ett perfekt lopp, satt där andra utvändigt och han kunde smyga med rygg hela vägen, så vi fick det serverat idag och det tackar ju hästen för. Ja, det är lugnt och fint upploppet ner. Ja, det var det. Och det var ju första gången jag testade ryktussar idag och fick ett jättebra svar på det. Och hästen krigar ju verkligen hela vägen in idag. Hur ser vardagen ut för Lukas? Jag jobbar hos Stefan Arvidsson. Ska ni iväg och köra någonting mer i veckan? Ja, de ska ha en säng till Valla imorgon, Stefan. Så är det väl. Ja, vad blir det? Bollnäs också har ett helt gäng. Sen blir det Östersund på lördag. De vinner där uppe? Ja, nu har vi några, men de suger lite på. Grattis. Tack så mycket. Morin, kom fram här. Ja, jag sa, vi måste ju avsluta lite. En trogen hästägare, uppfödare. Ja, det är väl åttonde generationen det här, va? Tror jag. Börja med Eleanor och sen har de ju... Ja, de har ju gått bra rakt igenom. Men trög och så här. Så, ja, det har fungerat bra.
Elinor Rigby hade, jag vet inte vem som var, det någon av Gävletränarna som... Landin, ja. Och Sven-Erik. Ja. Hon vann ju V75 här och ja, på massa ställen det gör sig, men och det där var ju en jättefin seger mot Ameretta, slog ju här, men det är länge sedan. Men det är minnen om man lever på, Hans. Ja, precis. Stort grattis. Tack.